Där, nu. Ja, nu kör vi 250 meter. Björn Eriksson ska nu slå 250 meter här på Riksten. Jag har svårt att följa bollen, men jag kan följa utslaget i alla fall. Så får ni se hur det går, hur man gör. Han är en av de mest professionella vi kan tänka oss här på Riksten. Här kommer hans slag här. Snabbt, elegant. Åh, kolla. Oj. Oj, oj, oj. Oj, så galet. Det var galet här, jaha.